Nu kurslen väl. Yo, what's up everybody? Välkomna till en helt ny live här på min kanal. Idag kör vi med Kabbe och hans brorsa. Hej. Playground. Suba på hans kanal och prenumerera allting och donera flera tusen kronor till honom. Det uppskattas väldigt mycket. Okej, har du gjort upp eller så här vet du det, eller så här, inte regler men alltså inställningar. Ja då. Ja. Det är nice att man har påsklov nu. What? Men var ska vi droppa? Vart droppar vi då? Vänta, men... Jag kan inte se att du är live. Inte? Nej, jag ser inte att du är live. Nej, jag kollar snart. Okej, men vart landar vi? Sunny Steps, Paradise Palms, Dusty Divot. Jag switchade inte till ni två får switcha till. Ni två är team. Ja, jag tar 3. Nej, 3 och Milliam 2. Milliam 2. Hallå? Hallå? Hör alla varandra? Jag kommer landa till Ja. Ni två får landa till Pleasant. Jag får landa vart jag vill. Inte vid Glitter. Nej. Jag landar... Fan, ligger lugnt bra. Ligger... Pleasant Park. Där Pleasant. Men jag åker till Pleasant Park. Jag åker till Ulley. Hörrni, man får döda varandra sen, väl? När man säger att man är redo, då ska vi börja fightas. Man får inte fightas alla om är man inte är redo. Nej. Om man har sagt redo en gång kan man inte säga andra till nästa gång. Hörrni, jag har lunch. Man är redo hela tiden alltså. Man har väl oändligt med skott. Nej, det går inte att ändra. Oj, jävla pilbågen! Alltså jag måste klippa det här alltså. Det är 2 lamer som står en är på, alltså på varandra, 2 på. Jag fick pilbågen. Men ser man streamen? Ja, jag ska se. För det funkar inte, det står inte att du är live. Gå in på min kanal. Omtick. Det står bara, alltså det står inte att du är live. Jag väntar lite och så kommer det stå snart. Ja, då har man på 909 match igen. Ja, visste inte du inte det? Nej, jag har inte köpt det Playground på 3 månader. Jag blir också sjuk idag. Vad sa du? Jag blir också sjuk idag. Nej, vi har påsklov. Vad är det? Skojar ni? Fy fan vad roligt. Jag är sjuk idag. Ja, vad roligt. Släpp i skolan. Men alltså det är roligt att påsklov. Jag längtar redan till över 10 veckor utan skola. Jag kommer fan åka 6 år.
som man lovar. Jag kommer vara grymmare typ 10-14 sen. Ja, det är nice alltså. Alltså det kommer komma väldigt mycket streams. Hörni, jag pilbågen, det är Eller nice. Kabbe, så kommer det inga streams. Alltså vad fan. Man spammar på det till dagarna. Inga streams. Och sen man ska streama när man så här blir asbra. Och kursen är ju bra. Tack William. Kusslen är snäll! Tack. Vem var det som... Caspian. William. Tack William. Nej, bara skoja. Du är faktiskt väldigt bra. Men då gjorde jag tittade på den där streamen när du vann i solon. Ja. Video. Det var nice. Ja. Jag klippte fan ingenting i den. Ja, den hette ju jag klipper ingenting i den här videon. Får se vad som händer. Ja, du Det hände vinner legit matchen alltså. saker i den alltså. 3 kills win! Vad fan hände, eller hur? Bolt vill jag ha. Mina wins räknades inte in på solo squad eller duo. Den räknades in på minus. Eller LTM. Vad körde du? Hörni, vem vill ha pilbågen? Jag vill, snälla jag vill ha. Jag kom till present. Ja, det var- Eller ja. du får inte den. Du får inte den. Kabbe på den. Jo, Nej, du får den fast jag behöver inte den i alla fall. Alltså jag har inte fått någon shotgun. Eller jag menar på. Tack Ja, jag har fått. jag har aldrig fått. Jag hatar attack också. Varje gång jag använder den spammar jag, men jag träffar typ inga skott för att jag är sämst med den. Ja, jag är redo. Hörni, jag är redo. Kom till Så jag Men jag har typ oändligt med skott alltså. Jag har Men 568. kan vi inte fightas på till såhär, bara där det finns så här. Men jag är också redo. Hörni, jag vill bäst av att vi ska fightas. Ja, jag ser dig i checkpoint. Isplatsen. Okej, vi Nej. fightas i isplatsen. Jag sticker dit nu. Hela isplatsen, alltså bokstavligen. Jag sa inte nej därför att vi inte skulle vara där. Jag råkade göra fel. Jag tog fram trap istället. Så jag slösade på en trap. Hörni, jag åker till isplatsen i alla fall. Vad sa du? Jag åker till isplatsen. Okej, jag är på väg dit. Men jag behöver fortfarande shotgun. Jag är Jag går jättebra. bara till isplatsen bara för att jag hade kista där ute. Jag har jättemycket mads och allting. Jag har 10 minus. Hörni, Nej, det står tjena, att det jag... hostar. Det låter för konstigt. Alltså jag har hittat 6 lamas i den här matchen. Så jag har fullt skott av allting. Killar. Jag kan inte få någon mer Hörni skott. killar, de enda vapnen jag har nu, det är bara från gratisvändningar. Fan vad nice. Inte! Jag har ju ingen shotgun. Jag har 999 trä till allting. Jag har fullt skott till alla vapen. Hörni, jag är vid isplatsen nu. Jag är snart där. Snälla sätter jag på den shotgun, ge mig shotgun. William. Nej, William. Vem fan är röd? Vad säger du? Vem fan är röd? Vem är röd? Här är den röd. Jag. Okej, William, ta bort din checkpoint på isplatsen. Jag behöver bara en shotgun nu. Åh, jag ser någon. Jag är ready. Vad fan är det? Jag är på.
så nära att jag fick nästan. Okej. Det här är inte. You want to 1v1 me first. Jag fick en kastspjärn jättemycket. Fan vad låg jag är. Alltså om du har en digel och en sniper kan jag få typ digel eller sniper. För jag har ingen sniper alls. William har ju på samma höjd. Det var därför jag kom in först och blev bra. Och jag är ingen jävla år. Jag kan säga vart det ligger en skal ifall du ger mig. Jag behöver ingen. Nej! Nej! Nej, vad gör jag? Nej, jag var så låg! William hade ju snipat mig som en jävla gris. Vart är ens William? Nej, jag åker ifrån dig. Hallå? Ja, nej. What the fuck händer? What the fuck händer? Jag kan vara inte. Alltså jag får sämsta looten ever. Nej, det var så nära. Jag ser. Jag är inte blind. Jag vet, jag tänker köra. Låt mig dricka. Åh nej! Jag fick det alldeles. Det där var fan bara lack och jag hade inget reload. Titta då. Nej, jag fick bara 7 på dig. Fy fan. I like Fan! Du träffar inte mig! Fy fan vad konstigt! Nej, nej. 2 instructs träffar jag samtidigt. Nu får jag ingen fart. Sådär. Jag lovar, den hade inte gått bort på varandra. Jag måste lura den här. Nej. Nu skapar det. Nej! Jag skapade det en gång. Ja, jag såg inte riktigt. Nej, Millian är jävla mycket shit.
Du tar ju chans! Jag ser fan! Nej! Det där var så jävla nära. Kom igen då. Alltså varför var 10 på det? Varför lite mera? Kabbe, Ja. hur låg är du 1-10? Jag är 47. Okej. Nej! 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 Jävla killstealer! Jag kom Alltså, ner till... Vilja var så jävla låg. Jag vet inte, kom ner till trickshotan, sorry. Jag tror att kusten tar mig hit. Vad fan snackar jag? Och du ska vi köra bilderfight. Jag ska! Nej! Jag tror att kusten kommer hit. Jag försöker fan göra trickshot. Nej! Din jävla fegis alltså! Din jävla fegis, Emilia! Du är så jävla feg. Alltså Emilia, men... Din lilla lockgris. Million, din lilla lockgris. What the bitch? Nej. Okej, kom då, vad är du? Kom hit. Kabbe. Kom till pappa, Kabbe. Kommer! Pappa, vad är du? Jag såg dig. Kom till pappa. Jag gick upp till mig. Pappa, visst är jag bra på att bygga? Bygger på typ 2 sekunder. Pappa, jag håller på att dö. Nej, pappa, jag blev skjuten av ett tjockis. Jag blev skjuten och läppe. Mille, pille, pille, mille. Mille, pille kommer att dö. För att han är så jävla dålig bög. Oj, vad är det så? Åh! Jag taggade den där snubben. Nej! Han är död. Vad gör du, William? Yes, jag fick en bolt. Ja, nu kommer ni dö. Att pungen kommer hit. Ni två är väl team? Jag är där, vid. Nej. Vill ni inte team? Fuck you. Oj. Vart är ni?
Vad fan var det? Kom då till mig. Kom in. Vem vill ha glass? Var det någon som snipade mig bakifrån? Ey, det där är någon. Kicken. Min Kicken som gör. Fan, han har ett HP! Kicken har ett HP. Och då can you snipe me? I'm coming to kill you. Nej! Okej, fanns. Din jävel. Jag kommer att döda dig. Jag kommer att stå dig. Nej! Hur mycket HP har du? 9. Alltså, Det där var clean. Någon klippa det. Men streamar du eller? Det står ju. Vänta, döda inte mig då. Men lyssna då. Döva person. Alla bara tar Millians kills. Millian, hur känner du alla tar dina kills? Jag vill döda dig. Bra sagt. Jävlar! Fan, ta ju min kill! Fattar du det? Du tar ju min kill! Fan, det där var ju min kill. Okej. Fattar du inte det? Jag bryr mig. Snipe you. Döda mig, Millian. Så tar han kill. Oj! Hur fan missade du det där skottet? Hur fan missade? Kolla, jag stod helt stilla. Han missade ett skott. Han siktade på mig. Han siktade. Och han missade. Vem fan gör det? Millian? Var det en fråga alltså? Tjena, Tasselsen! Nej! Nej! Vad så lätt då! De jävla bästa personerna som kör i världen! Fan, du är så jävla låg. Alltså, vem fan är Yeah! Klipp det! Streamen såg inte det. Jag kommer bak den här, det är så skönt. Käften är sjukt. Det fuckar för mig. Kom då! Fan, det är 2 personer mot mig. Sen duckar den där jäveln. Nej, det var fan!
Joker. Är ni team typ 16 eller? Jag är team... Jag sitter till team 10. För att då kan det vara den fightas. Vad snackar du om din Mahmoud? Alltså han är så jävla noob! Han är så jävla noob! Alltså vad fan! Alltså vad gör du? Jävla idiot! Sa du till mig eller du var jag som dödade dig? Jag kan säga till dig att du är en jävla idiot för det är sant. Can you snipe me? Okay. Jävla bög! Ja, kom. Så där får du inte säga för fan. Jag har mutat min. Let's go. Vad ser du att jag streamar eller? Nej, det gör jag inte! Det är jävla noob! Fan! Vänta, William. Kunsten har mutat dig för att du är död. Det får man inte säga. Förlåt. Kunsten, förlåt. Att jag svärde. Fan. What the fuck? Alltså kan du snipe me? Han är sämst i världen. Han skjuter ju bara överallt. Jag hatar lika med. Förlåt. Det är meningen faktiskt som man får ta. Alltså han är ju sen. Jävel. Låt att ditt svärd igen, Kuslen. Alltså du får sluta. Vad sa du? Du får sluta. Okej, jag slutar. Oh. Okej. Men vad? Hur? Millian tog ju båda igen. Alltså han campar ju ett ställe hela tiden, helt öppet. Nej! Alltså William har wallhack. Jag vet det.
Jag vet. Jag är bättre än dig. Jag taggade den andra killen när jag no-scopade. Okej, let's go. Kommer annars. William liv eller? Nej, hans Nintendo tog slut på batteri. Så att... Alltså han är så jävla låg. Jag ska kolla om jag kan se streamen fortfarande. Alltså jag ser inte honom. Ja, nu ser jag att du är live. Okej, kolla vad heter det chatten då. Sånt. Okej, jag kollar chatten. En tittar. Alltså det är inte... Kolla vad heter det chatten då. Du får stänga av ljudet. Ja, jag ska det. Jag ska bara döda. Ey, vad taggade jag? Oh shoot, du vet inte hur coolt det där var. Kolla streamen hur jag gjorde det där. Kolla. Kolla snälla sniper. Jag såg. Spola tillbaka och kolla. Jag såg den. Visst var det lite sjukt? Alltså, taggade jag dig? Eller... Nej, jag vet inte. Men såg inte den där sniper? Jag taggade någon, eller hur? Du taggade den där. Can you snipe me? Ja, det verkar som att jag kan det. Jag stod ju helt still, Kabbe. Jag har 2 HP, jag skojar inte. Gillar det väl i huvudet? Jag ska. Alltså, fan jag har 2 HP, jag har ingen hilf eller någonting. Bort är den där, can you snipe me någonstans? Va? Sandwich! Team. Åh, fy fan vad nice. Åh, sluta. Din stream laggar lite. Jag vet. Side. Det får du göra. Borta kan ju snipe mig någonstans, vet du det? Sen Nej. Jalaxen tog det. Jalaxen. Jalaxen. Hörni, om någon tittar på streamen, vet du det, eller om någon tittar på streamen, skriv något i chatten.
Jag kollar inte chatten så att du vet. Jag kan kolla. Jag har ändå streamen uppe. Vänta, Killa, jag kommer snart. Vad ska du göra? Ska kolla om jag... Vänta, kommer det lagga mycket om jag streamar och du? Vet inte. Jag kommer nog också streama, tänkte jag. Alltså, vart är Milliam och Can You Snipe Me? Milliams till Nintendo tog slut på batteri och Can You Snipe Me, han är säkert där nere i, vid isplan. Och jag är inne i huset och... Alltså, han är inte här. Oljug! Kabbe, Ja, kom upp om du vågar. ja men vänta, jag ska bara försöka streama på... Du använder väl vanliga OBS? Jag använder Streamlabs OBS. Den min jag Det använder. går inte. Men om du laddar hem det och så trycker du på Streamboss, då kommer du kunna streama. Men du kan ju ändra, du behöver inte ta Streamboss, du kan ju ta annat. Det finns ju så här Streamlabs och så här allting. Det finns så här jätteolika saker. Men jag gillar Streamboss. Nej! Vänta, vet du hur man gör för att... Vänta, För att det är lugnt. Jag fixar det. Kanske inte vill se mitt lilla fort som jag bygger. Jo, vänta. Alltså vet du där ens Can You Snipe vi har? Nej, jag tror inte det. Har du koll på chatten eller? Ja, det är 3 tittare. Så den som kommer in på mig. Det är 2 som tittar. Alltså det är 2 personer som har kommit in. Donera gärna till Kusslen. Switch-numret är 076 0279 111. Du får inte självpromota. Vadå? Du säger ju det så att de hör det på min stream. Har du glömt bort det? Vänta, va? Du säger Milliam var där. Det står så här, Milliam var i Caspian.
Millian, var är Caspian? Va? Var det du som skrev det? Nej, jag har inte tryckt någonstans, jag lovar. Jaha, då var det vet Millian som skrev det. Ja just det, han är inne i min... Alltså vad? Millian! Håll käften! Ej, chilla. Jag blir arg på honom. Syskonbråk. Miss. Nej. Let's go. Vågar du komma upp då? Kabbe. Ja, vänta, jag laddar hem din app istället. Men min app Vänta. laggar. Alltså, kan han sluta? Där jag går och säger till honom. Se till att han inte ska spamma. Şey har något att göra. شير خير عمل شيء تايو تشي يا خرت اخي تهرن كابي خندا اشد Okej, nu har jag sagt till honom. Fortsätter han så då kommer jag mörda honom. Alltså. Om han fortsätter då är jag tvungen att blocka det där kontot. Det är mitt konto så du vet. Jag vet. Men då gör jag så att han inte kan gå in på din kanal. Okay. Så du blocka inte mitt konto, snälla. Okay. Jag vill ha kvar mitt konto. Här, vänta. Det är jag som har byggt allt det där. Är du där uppe? Så där uppe. Här uppe? Längst upp eller vart är du? Längst nere. Är du? Lovar du? Nej, inte längst nere. Näst längst nere. Men kom längst upp om du var då. Kom längst upp. Vänta. Vart är du? Kabbe.
Ja, Vart är du på riktigt? Kom. vänta. Alltså på riktigt, du får komma fram nu. Är det 3 sekunder? 1. Du ska komma till mitten på 3 sekunder. 1, Vänta. 2, Hej, jag kommer. 3 och ett halvt. T, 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 r, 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 i, e, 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 t, r, e, t, 3. Vänta, vart är du? Jag är på väg. Shit, jag hör dig. Hej! Nej, så kom det bakom. Hur loggar man in på OBS? Vart är du? Kom så ska jag visa dig min bas, kom. Kom. Vänta. Jag börjar den här inställningen. Oh shoot. Terrifying. Nej, lägg av! Okej då, Jag ska förlåt. se ifall du skjuter mig. Jag ska försöka skjuta på din shotgun så att den inte siktar med den. Vänta, igen. Visst Nej, är men på det. riktigt, jag ska... Men kom nu, jag ska visa dig. Ja, men hur... Alltså, kan man ens logga in? Jag kommer gäster. Flytta på dig. Kabbe, jag skjuter dem. 3, 2, 1. Alltså jag kom precis ut. Kabbe, Vänta.
Okej. Jag kommer avsluta streamen. Lugn snälla. Jag lovar jag ska. Jag ger dig 3 sekunder. Okej, 3, 2, 1. Jag är inne. Okej, bra. Bild, Nej, vad gör du? Sluta pigg! Men vad gör du också? Här är mitt perfekt dohus. Vänta, jag ska visa dig runt. Kom tillbaka, kom tillbaka. Kom tillbaka. Man går upp här. Eller på den sidan. Men nu går jag upp här. Här. Liten fin utsikt där man kan snipa. Och så går vi ner här. Till exempel. Så kan man snicka lite igenom till kaktusarna där borta. Om man ser där. Jag vill testa. Nej. Oj, jag ramlade ner här. Man kan försöka. Okay. Oj, förlåt. Så kommer Kan du man inte så. hitta mig? Kaktusarna. Och så går man upp här. Kom. Ja, men jag går upp på andra. Så kommer man upp här. Här är skatingbana. Nice här så här. Jag vill köra. Man får akta så att man inte trillar ut. Pappa trillar ut. Vänta, jag kan snipa dig. Nej, Eller du så snappar snipar. jag dig. Men okej. Jag kommer upp igen. Nej, jag kan snipa dig. Man får akta så att man inte ramlar ut. Nej, jag kan snipa dig. Vart är du? Nej, jag ska ju få med borden. Jag bara, man får akta sig så att man inte åker ut. Det där var bara lite roligt. Eller hur? Eller 1-10 är roligt var det. Det var 7. Okej. 18. Let's go. Jag får vänta lite. Aj. Vad gör du? Kan du Du sluta? försökte snipa mig. Jag ska hämta den. Alltså vad fan gör han? Sluta bygg. Okej då. Kom fram. Men vad gör han? Sluta bygg. Alltså vad gör han? Alltså vad fan gör han? Han är helt dum i det. Streamen, hej då. Kabbe, du vet